Alla svenska barn känner till jultomten. Den skäggige mannen som kommer med julklappar iför en rödvit dräkt och stora röda kinder. Han är legenden som räddar många från fattigdom genom att ge bort pengar och klappar. Men vem är jultomten egentligen? Det sägs att han hette Nikolaus och var en biskop från 300-talet. Men om sanningen ska fram så kommer den riktiga tomten från Vimmerby. Nu när han har kommit hem till Vimmerby så är det bråttom att titta runt överallt och försöka träffa så många som möjligt innan julafton. Tomten älskar alla, men framförallt barnen. Han äter minst en pepparkaka om dagen för att behålla sin snällhet. Han nu har bosatt sig i Vimmerby är väl passande. Det är ju barnens stad. Visst är det härligt att tomten finns på riktigt. Att få göra människor glada, det är det allra bästa som tomten vet. Han har funnits i århundraden, men han visar sig inte ofta. Det kan bero på att han är så otroligt gammal. Ingen vet exakt när han är född. Han skickar istället sina nissar som springer runt och delar ut julklappar. Men nu har han äntligen vågat sig fram. Den är genomsnälla man som är känd över hela världen för sin godhet. Sen måste ju tomten hinna handla in diverse mat, så även han får mysa med god mat och dryck under julen efter allt julstök. Det är en stressig tid för tomten på julen. Han måste hinna med en massa olika saker. Först och främst hjälpa andra, sen tänka lite på sig själv. Visst är det härligt att tomten finns på riktigt.